Tja tja vloggen, här står jag. Tjena, vi kör en liten extra vlogg. Tjena tjena, Swedac här och ja, titta här, jag är ju riktigt rejält finklädd idag. Varför är det? För att jag ska gifta mig idag. Det är söndag när jag spelar in detta. Jag har redan pratat om att vi ska gifta oss, jag och Cecilia. Det sa jag la ut det på söndagsvloggen. Och sa att nu har vi gift oss och det spelar vi in typ i mitten av veckan eller någonting. Så att ja, så tänkte jag visa lite det här vi ska sitta sådant. Här har vi ett litet barnbord där de ska vara. Och sen sitter det lite vuxna här och lite vuxna. Vi har det väldigt litet, det är liksom bara närmsta släkten. Här har vi lite dricka, måste man ha, det är viktigt. Man måste ha dricka, vuxendricka givetvis. Och sen kommer vi ha mat här. Och sen här kommer vi göra en liten sån här med hur vi är släkt. Och ja, vi kan väl titta ut här i köket. Titta! Det är bruden! Sicken brud! Och här ska vi förbereda med massa mat och kakor och sådant nu. Här kommer barnen ha en liten myshörna. När de inte vill vara med oss när de tröttnar kan de sätta sig här och soffa och lite sådant. Hej Sling! Hej! Är du glad? Jätteglad! Hur känns det att inte vara gift än? Alltså, när ni ser detta är vi det, men vi har ju 1,5-2 timmar. Är det 3 timmar? Jag är så nervös, ni märker kanske det på kameran skaka. Här inne har vi en toalett. Alltså vi är ju på ABF-huset, det är ju här Cecilia hon jobbar. Det är detta rummet hon har dans. Spegeln är liksom bakom, hon har plastat ur. Lite galen, bara för att folk ska slippa titta på sig själv. Och sen... här inne då, detta rum som här. Vi har en kontakt till, kanske rent av två. Här. Titta, här kommer vi att stå. Åh vad det är här inne, oj, oh. Jäklar vad jobbigt. Det kommer ni att höra på filmen sen hur jobbigt det låter. Jag funderar på var jag ska ställa kameran, det är en liten vägg där också så att det kanske blir så att jag får ställa den lite så att den är lite från sidan. Ja. Så tomt har vi inne. Det är nästan lite kyrkligt över det. Och här har Cecilia satt lite pynt, ser jag. Ja, det är nästan lite kyrkligt att vara där. Jag som är så förbannat antichrist. Lite pynt. Och den här fick hon av mina barn i morse. Världens bästa bonusmamma. Åh, vad jag skakar. Jag är skitnervös. Och sen ska folk liksom få en present med sig efteråt. Och då får de en sån här liten sten. Man lägger den i kaffet så håller kaffet sig varmare längre. Man kan också liksom lägga det på ryggen och sådant om man värmer upp dem. Tänkte att det är alltid kul att ge present. Det har kommit en gardin här inne. Det här också. Här har inte sett innan. Och sen har vi då musik. Jag tycker synd om någon som sitter precis vid högtalaren här. Det tänker eller så är det skönt för dem. Eller så är det skönt för dem. Slippa höra oss. Titta, där har ni. Jag ska gifta mig med båda två. Givetvis ska jag ju inte ha en jävla kepa på mig. Men det kommer jag ha nu ändå. För att jag... alltså jag trivs inte utan kepa och det är folk som undrar varför du alltid keps. Så jag har ju psoriasisartrit, det är ju min reumatiska sjukdom. Och jag har psoriasis bakom öronen och lite ovanför öronen. Det syns väldigt mycket, framförallt när jag filmar och spelar in. Det syns kanske inte lika mycket för blotta ögat, men kameror, de ser det mycket mer. Så det syns mycket mer på bild. Så därför så har jag alltid det när jag filmar och spelar in och så för att det... alltså man blir lite så osäker med sin kropp när det inte är någonting man kan göra någonting. Hade jag varit tjock hade jag bantat. Hade jag varit, nej, jag är småfet faktiskt. Jag bantar inte för att jag gillar det så. Men ja, nu ska jag inspektera det som är där nere en stund. Jag behöver det för mina nerver. Så ja, stort grattis till oss igen. Ni som har missat det. Fast vi kanske klipper i lite från själva ceremonin eller någonting. När här är folk, det vet du. Nej, inte när här är folk. Min släkt är jätteblyga för det där. Men vi ses sen i alla fall.
tills dess. Jag kan klippa in det här efteråt, kan jag göra. Det som ni ser nu, det ser ni nu. Men det som ni ser om 5 sekunder, det ser ni efter klippet slut. Där ska vi stå. Så vi syns. Ja, men jag tänker att de två ska se oss. Ja, det ser jättebra ut. Det här, så vi står inte där i vår filmkamera då. Vi ska fokusera på vårt eget. Tyvärr, Susanne, Adam, Levis, Eddie. Jag tror mamma kan berita sig. Ja, kära par. Ni vill ingå äktenskap med varandra. Äktenskapet bygger på kärlek och tillit. Genom att ingå äktenskap lovar ni att respektera och stötta varandra. Som makar är ni två självständiga individer som kan hämta styrka ur er gemenskap. Vill du, Anna, Cecilia, ta denna Magnus till din man och älska honom i nöd och lust? Jajamensan. Ja. Vill du, Magnus, ta denna Anna Cecilia till din hustru och älska henne i nöd och lust? Absolut. Jag förklarar er nu för äkta raka. Jag vinkar till Susanne och Adam där. Hej Susanne! Hej! Kan jag ta med slipsen nu? Boom! Det var allt i alla fall. Du, jag är nygift Anka. Hon är fru Anka på riktigt. Så ta ett lugnt, ta ett hård och ha ett anktastiskt liv. För det ska jag ha. Men vi ses igen 17.00. Tack så. Gör vi. Adjö.